Småländska Bils lilla Kalmar Sunds pokal för kategori A-pony är på väg till oss. Ekipagen har 100 meter kvar till start. Meter drygt kvar till start. Där sticker startbilen iväg i Småländska Bils lilla Kalmarsundspokalen för kategori A-pony som det handlar om alltså, långt ut i banan. Så öppnar bland annat nummer 8 Gransjöns Krabat allra kvickast. Kommer snabbt fram här utvändigt om ledande nummer 5 Ängdalas Olof. 8 Gransjöns Krabat har ett övertag i andra spår på 5 Ängdals Olof. Ute i spåren så är det nummer 10 Don Cheri som är framme som tvåa. Först i andra spår, där bakom sedan 4 Algunens Euro. På väg igenom den första svängen så är det i andra spår nummer 10 Don Cheri som är framme hos ledande 8 Gransjöns Krabat som är ute här på långsidan har längdens ledning. Sen har vi en kort galopp för nummer 2 Gransjöns Ratata där nere i kön sedan. Finner dock benen där i andra spår 5 Ängadals Olof. Luckan är sedan till 9 Mr. Laban. 9 Mr. Laban finns en bra bit bakom det. De 5 främsta ekipagen. Sedan är det nummer 3 Gransjöns Kovo där i andra spår. Ute på långsidan, 8 Gransjöns Krabat kommer här drygt 600 meter ifrån mållinjen. Där nere bakom nummer 10 Don Cheri. Så galopperar tredje hästen 5 Ängdalas Olof. Så är det nummer 10 Don Cheri och Christian Simonetti som är framme hos ledande 8 Gransjöns Krabat och Vilma Assason. De här två duellerar nu sida vid sidan. Alltså slags bara halvvarvet är kvar utav Småländska Bis lilla Kalmarsundspokalen för kategori A-pony. Luckan är till 5 Ängdalas Olof. Sedan som fjärde häst nummer 2 Gransjöns Ratata. Men alltjämt sida vid sida nummer 8 Gransjöns Krabat och 10 Don Cheri som nu har ett övertag. På väg att skaffa sig greppet här dryga 300 meter återstår på nummer 8 Gransjöns Krabat. På väg att svänga in på upploppet. Tredje häst 5 Ängdalas Olof. In på upploppet så kommer nummer 10 Don Cheri som jagar en ny triumf. Sin 14 i så fall i karriären. 10 Don Cheri och Christian Simonetti från Jägersro har en rätt så betryggande ledning här inne på upploppet. Är fortsatt jagad utav nummer 8 Gransjöns Krabat och 5 Ängdalas Olof som provar ut i tredje spår. Sedan är nummer 2 Gransjöns Ratata som är fjärde. 100 meter är kvar till mål för nummer 10 Don Cheri och Christian Simonetti som ser ut att kunna vinna det här Småländska Bis lilla Kalmarsundspokalen för kategori A-pony. Det kommer gå till Jägersro och nummer 10 Don Cheri för Christian Simonetti. Yeah.